God morgon, god morgon! Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Jag ser så skit idag. Jag ska kolla på mig, jag har sovit 4 timmar. Åh, oh, mamma, dina fransar är så fina när du sover med dem så här. Hur mår vi? Vet du hur mycket haft du kommer få? Jag skriver här hur många du kommer få. Idag är det... Verkligen under vinkel. Blocket bara. Passa på, mamma, snälla, vad fan är det? Så där får jag precis från blocket. Idag är lördag den 4 april, klockan är 11:10. Och vi har inte alls vaknat precis när vi har lökat här. Vet du, vi har fucking halva sömn i filmen att kolla klart på. Alltså, du sov så jävla hård när vi kollade på filmen. Vad somnar jag? Vad fan, alltså, grejen är, jag satte klockan på... Alltså, vi somnade, no joke, klockan 4 igår. Alltså, what the fuck, jag vloggade igår också. Jo, jag gick i alla fall upp klockan 9, eller jag satte klockan på klockan 9 och redigerade en video. Eller jag har börjat redigera lite. Jag blev inte klar för att jag suger på att redigera. Nej, men jag, alltså jag redigerar så jävla långt att jag fattar inte vad som är grejen. När jag kollar på andra youtubers, de bara, ah, nej, jag redigerat en video typ så här på 40 minuter. Man bara, hur är det blixten? Jag vet inte om jag typ är helt konstig när jag redigerar, men det tar jättelång tid för mig att göra det. Jämfört med andra tydligen, så jag antar att jag suger på den. Den här vinkeln är så fucking då. Alltså, min YouTube förstör mitt kärleksliv. Man, finns det någon i världen som vill haffa mig när jag ligger sånt här? Det är så här. Här, nu vill jag testa. Hur håller man så här? Åh, oh, herregud, tittar du på dig själv så här? Kolla på mig, det ser ut som att jag har festat i 3 veckor på magruff. Men jag har verkligen bara sovit en vanlig natt sen. Jag har inte gymmat på typ 3 veckor för att jag är fan rädd för corona och... Åh, det är seriöst. Men kolla på mig, alltså... If we go down together. Vi kan rösta på pizza till frukost. Låt oss ringa en sugar daddy. Skoja. Idag ska jag lägga ut en tävling tillsammans med... Ina, Alicia... Emilia och Ida och min frisör. Fett kul ju. Jag vet inte när den här bloggen kommer upp, det beror på vilken inspiration jag har till att redigera, men den har nog antagligen inte avslutat, så gå in och kolla på den på min Instagram. Igår hämtade jag ett paket, så jag tänker att vi kan köra lite paketöppning nu på morgonen. Här. Och jävla många, 1, 2, 3, 4 gånger 1, 2, 3, 4, vad fan är det? Alltså, det gäller ju att leva nyttigt. Men var som skulle käka pizza hatt i frukost? Nej, men ärligt, det här är fan skitbra när man ska träna. Eller efter precis när man har tränat. Jag har fan protein bara så här, kan jag säga. Och handbojor, men alltså okej. Okay. Hejdå. Och en ramslökdipp. Man bara, stash! Av alla ställen man kan käka frukost på så väljer vi lök. Hej, vi är redo att åka. Alltså, vi har inte fixat oss. Jag känner mig skitäcklig. Men jag känner mig som någon som är i PO ska käka frukost med tanke på mina stora grejer. Men ja, så här ser jag i alla fall ut. Jag har liksom en tajt hårsnodd för att mitt hår är skitäckligt. Men jag tänker träna idag, så då duschar jag efter istället. Sen har jag en jacka som är skriven på ryggen från Emilia. Och den här tiden är från Shkell. Byxorna är Junkyard, men de är slutsålda. Och skorna är ifrån Sneakers Point. Kan länka det jag hittade nere. Nu ska vi åka. Nu är vi framme på Pizza Hut. Och här är pärlan då. Alltså, vet du vad vi råkar göra? Vi råkar utlösa larmet på min bil, för jag skulle lägga i P-skivan, så låter jag inte upp. Alltså, alla är bara, vad fan är det då? Och jag visste inte om man stängde av det, så jag stod där bara. Ja, det är tjuta som fan. Man hör ju att fråga, för fan vad vi vill. Ja, vi har fått... Fy fan vad gott. Alltså, må som en jävla gud, kan jag säga. Det är underbart, hörni. Vi har ätit pizza, klockan är 1. Solen skiner, det är sommarkänsla. Nu ska vi gå in på Ica och köpa snabbkaffe, för jag ska göra mig jävla TikTok-latte. Ja, vad jävlar. Nej, men alltså, hörni, jag mår så bra idag. Jag vet inte om det är någon speciell snabbkaffe man ska ha. Jag ska skriva till Isa och fråga. Förlåt att jag ringde, jag ville bara att du skulle se mitt menade. Jag såg på Ica, jag ska göra TikTok-latte. Vad behöver man kaffe? För snabbkaffe. Vilket som helst. Tack så mycket, puss puss. Gud, jag måste nysa. Nu kommer alla tro att jag har corona om jag nyser. Fan, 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 fan. Jag blev man ensam. Vi tar den här. Kolla. Ja, det här blir säkert jättebra. Vill du göra en halv? Sen köpte jag det här, sen köpte jag det här. Sen klockan är 14:21. Förlåt om det låter bakgrund, det är mamma som dammsuger. Men mitt rum är kaos. Så här ser det ut.
Så att jag måste städa här. Så jag tänker att jag ska damma och dammsuga allt sånt här också. Vill göra det uppe i garderoben också. Sen vill jag hinna gymma. Och sen så vill jag svinka, fixa mig, filma en kikärlhal. Men jag ska börja med städa i alla fall. Sen bredvid gymmet så ligger Julia. Så jag tänker att jag ska svänga in där och köpa gummimattor till bilen. För nu är det så här tygmattorna som man får med från Champagne. Men jag vill ha gummimattor för det är lite mer praktiskt. Jag har ju häst och sånt där så det blir ganska ledigt. Så jag tänker att jag kan fixa det idag också om jag hinner. Eller om det är ändå öppet när jag är gymmet. Så nu ser det ut så här. Och är fint här och i badrummet. Asskönt, men jag börjar bli fett trött i skallen. Oj, oj, oj. Jag tänkte att jag dra iväg timmet nu. Alltså grejen är att jag tycker inte det är så jävla kul att köra kondition. Men nu måste jag göra det för att min släxa suger. Men jag måste göra det. Så att jag måste, eller jag ska se så här utmaningen eller så uppgiften är så här, hur långt kommer du på 25 minuter. Så jag måste springa 25 minuter. Vilket gör att jag kommer ju behöva gå typ. Eller jag kommer behöva gå lite innan och gå lite efter andra. Så det kommer ta en jävla tid. Men ja, jag är skittaggad på att köra ben i alla fall. För att jag har inte varit på gymmet på ganska bra tag. För att jag har varit lite rädd för corona. Och sen så har jag bara känt att jag typ behöver pausa. Vilket jag gör ibland. Jag gymmar ju ganska mycket perioder. Eller jag tar pauser på typ 2 veckor. För att jag behöver komma på rätt plats i huvudet igen liksom. Men nu blandar jag bara lite BCA. Det här är från protein.se. Och det är i smaken pina colada. Den är typ igår så jag har ju flera stycken. Men den här kan jag faktiskt rekommendera. Den är faktiskt god. Den har inte äckliga BCA eftersmaken som typ alla andra BCA har. Men jag tänker att jag städar garderoben och kontoret imorgon. För att jag orkar inte det nu. Tom och Petter blir det, självklart. Kanske i mina AirPods också. Smart tid. Let's go. Jag vet inte om Gula fortfarande är öppet. Om jag skulle köpa bilmattor. Ja, Jula var stängt men det gör typ inte så mycket för det ligger precis bredvid gymmet. Så därför jag inte googlade innan heller. Så att jag har varit inte besviken. Jag får ta det imorgon istället bara. Nu måste jag sluta filma för nu kör jag. Nu har jag sprungit i 20 minuter vilket var min isläxa. Asjobbigt, hatar att springa. Jag får så jävla mer tid i bilen. I benen. Nu ska jag köra lite häftigt. Så att jag börjar så här och sen så lägger jag på med tiden. Jag har inte gymmat på ett tag så att jag tänker att jag kör lite lugnt. För annars kommer jag få ont efter. Klockan är 18:36. Nu har jag precis kommit hem. Eller jag ska komma kvar i bilen. Men alltså hela min mobil bara fuckar. Jag kan typ inte... Jag ser inte snaps. Eller så här, de öppnar sig av sig själv. Jag kan inte skicka några snaps. Jag kan inte se kommentarer på Instagram. Men jag kan inte skicka vanliga sms. Alltså vad fan händer. Det blev i alla fall ett ganska chillpass. Eller jag sprang ju i typ en halvtimme. Och sen körde jag höftlift. Marklyft. Utfallssteg. Den här maskinen är med så. Och den maskinen är med så. Och sen gjorde jag jump squats. Och sen gjorde jag den här när man ligger ner och gör så här med benen. Ni fattar nog inte vad jag menar. Och sen stretchade jag. Och sen så har jag börjat göra som jag gör när jag ska köra rygg och armar. Och så där, att jag tar den här jävlstången och gör så här. Har jag börjat göra. Eller börjat göra. Man bara snälla går man dyker typ 3 gånger. Men jag vill göra det varje gång jag stretchar nu också. För att jag... Alltså fruktansvärt stel när det kommer till de musklerna. Och det gynnar mig i ridningen också. Så att I better fix that om man säger så. Ska jag behöva skicka som fucking sms? Alltså nu är det gröna. Jag är typ inte ens hungrig. Eftersom att jag käkar så jävla mycket pizza. Det är så mycket bröd. Men alltså hörni jag blir skitirriterad. Kolla. Snap funkar inte. Instagram funkar inte. Och mina sms skickas inte. Vad ska jag nu? Jag ska gå in och duscha. Det var det jag skulle komma till. Att min familj käkar nog nu. Men jag vet helt ärligt inte om jag vill käka. Så jag, du vet, jag mådde skit illa efter pizzan. Men jag lär ju äta någonting. Jag ändå tränat. Men jag drack en pizza, som sagt. Men vad ledsen jag blir. Alltså, vad fan. Och jag vågar inte logga ut från min snap. För att om de försöker hacka mig, då kommer jag ju liksom morsning korsning från kontot. Alltså, det är skitviktigt när man låser bilen. Nu kommer bara lite reminder till mig på bil. Att höra att den faktiskt låser. Jag har en killkompis som precis varit rånad i din bil. För att han, ni vet, det kan stå folk i på parkerings och sånt där. Så står de med en sensor som bryter signalen så att det inte låser sig. Så de baxade hans
grejer i bilen. Så att recommend, recommend. Nej men ärligt, det är skitviktigt när man typ parkerar emot och sånt där. Där är mycket bilar och folk som skulle vilja sno saker. Hej älskling. Hej. Nej tack, jag märker det. Jump into the dusch. Nej men let's take a dusch. Jag blir fresh. Jag tänkte filma Kjellhalen idag, men det är fan mörkt snart. Eller inte mörkt än, men det är så, det går ju liksom ner. Så jag gör det imorgon istället. Sådär, nu har jag duschat och ätit lite. Och ska testa att göra den här TikTok-latten. Och med tanke på att hela mitt wifi ligger nere, jag har inget fyge, jag kan inte nå någonting. Det enda som halvt funkar är Instagram. Så jag har alltså kommit upp på ett inlägg. För annars tänkte jag skriva till Isa och fråga. För att hon gjorde upp sin story för några dagar sedan. Men det enda för upp är det här Instagram-inlägget. Som är från någon random person som har taggat TikTok-latte. Så jag hoppas att det här funkar. Varför kan inte min bli ghost som alla andras? Det är nu det smakar skit, alltså fan. Jag lovar. Undrar om det är godare om det liksom blandas. Nu ska vi blanda skiten här. Alltså den är så jävla stark. Nej, alltså det måste vara fel någonting. Jag ska testa det här igen imorgon. Och då ska jag fråga Isa om hon har recept. För det här smakar som att slicka på kaffe liksom. Usch, jag häller ut skiten. Den där får fan 1 av 10 av mig. Men jag ska ge det ett försök till.